själv? Jo, det var bra. Jag hade ringt fråga. Ja, jag tänkte fråga om jag kan låna lite pengar av dig typ. Om du kan låna lite för det? Mm. Alltså typ, jag vet inte, 200 kanske? Ja. Ja, jag vet inte, men jag... Alltså... När kan du betala tillbaka det, tror du? Alltså, ganska snart, typ. Jag vet inte. Ja. Ja, jag känner lite grann att ibland kan det vara som att ta lite tid och så. Jag tycker det känns som jobbigt att behöva påminna och... inte låna så mycket pengar av dig, eller? Vad sa du för dig? Jag brukar väl inte låna så mycket pengar av dig? Alltså, du brukar ju... Alltså, du brukar inte vara ganska mycket varje gång, men du lånar ganska ofta, känns det. Alltså, som att det liksom... Om det blir liksom nästan... Åtminstone varje månad känns det som att det är någonting, och sen så ska man hålla på. Jag känner nästan att man... vill så här lite småjobbigt så här just med när man ska få tillbaka det och så. Jag kan känna så här, helst i slutet av månaden och så, att för att om jag inte får det liksom precis innan det, så kan jag känna ibland att jag inte kan hitta på allting jag vill göra. Alltså att jag har råd att göra grejer. Då känns det som att då har du typ haft extra pengar och hittat på grejer för. Och, men att jag kan känna att ja, jag vill också ja, men det lilla extra sådär. Och ändå så har du någon annan du tycker kan ha frågat. Jag känner liksom så att det... Ja, så lite så. Mm, tror du har någon annan? Nej. Okej. Okay. Men har du frågat liksom? Det känns som att det kommer som först till mig, men det kanske har frågat folk innan. Men jag vet inte. Jag kanske inte alltid ställer upp så. Men jag vill ju liksom. Jag vet ju att jag brukar göra det. Jag brukar liksom... eller så behöver, men just det där att jag kan få känna att det blivit lite mycket här efter slutet och så. Okej. Okay. Ja, för jag vet inte vad, men frågan liksom, har du behöver så mycket pengar? Det är ju inte så mycket liksom i 200 spänn, men liksom är det ganska ofta du behöver typ från och till mor. Jag vet inte, vad är det som du behöver pengarna till så? Men jag beklagar att se dig liksom så ofta ledsen. Jag vet inte vad har hänt sist? Alltså, jag vet inte om du bara... Jag vet inte. Jag tycker han är så konstig bara. Alltså allting, är... det känns så konstigt att träffas typ. Att han är konstig. Det är jobbigt för mig. Det känns jättejobbigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså det här är privat, alltså din sak. Men jag måste säga att jag tyckte inte om hans beteende. Snarare tycker jag också att han umgås med fel personer helt enkelt. Som kan påverka hans beteende och hans attityd mot dig. Jag vet inte vad som har hänt, liksom, att han gör sådana saker, liksom. Jag vet inte. Jag vet inte vad det beror på. Alltså, vad det handlar om egentligen. Alltså, du vet, det är en grej som jag tänkte ofta på också. Det handlar om också, men om
Jag vill inte liksom säga att han helt enkelt så hans sätt liksom och prata, hans sätt att bete sig liksom. Så det funderar jag ofta om det har med hans bakgrund att göra. Alltså du vet att vi är ändå så tillhör något annat. Vi är mer kulturella. Kulturella och men jag vet inte alltså. Absolut. Jag känner också att man kämpar mycket mer liksom än vad han gör. Jag vet inte vad han håller på med faktiskt, men det känns som att man borde få tillbaka mycket, mycket mer för det man har gjort hittills. Liksom. Både du och jag har ju kämpat väldigt mycket och så engagerat människor. Precis. Jag tror att man borde få mer tillbaka. Liksom. Lite mer cred för det man har gjort. Jag förstår. Men har du försökt att prata med honom? Ja, alltså jag tycker det är så svårt att prata med honom. Det är liksom, man kommer inte fram. Det känns som att man pratar med en vägg, typ. Men jag tror det har mycket att göra med hans kompisar också. Så hur de är och deras attityd, liksom. Det är ju inget roligt att vara med dem. Liksom. När han är med dem så blir han ju, jag vet inte. Jag tycker det är lite obehagligt bara hur han är med dem. Men dricker han? Alltså, har han något problem med alkohol eller något annat? Nej, det tror jag inte. Nej. Det är ingenting han pratar om i alla fall. Ja. Är det ofta med att kompisarna kommer till dig? Eller det är väl lite både och. Han har ju en del kompisar liksom. Jag vet inte, vi träffas ju liksom inte så ofta. Det är som att vi inte lever två... Två världar. Ja, just det alltså, tänkte jag på. Alltså, det här två världar. Kanske det beror på att han lider av en slags komplex. Liksom. Mm. Att han tillhör någon klass som är under på något sätt. Mm. Så, alltså, han vet vem du är och varifrån du kommer. Och,